Hallå allihopa, välkommen till Nysnack Showcase. Idag äter jag den här. Dumleklubba. Jag kommer sluta med resultaten i slutet, för annars blir det inte lika spännande i de här topp 10 snacks. Nu har jag gjort 10 stycken. Den här kostar 2 kronor. Och nu äter vi. Så här ser den ut. Det ser ut som väldigt konstig choklad. Smakar som Dumle. Mjuk. Det är inte illa, det är att den är seg. Och inuti så är det typ halvmjuk. Toffee. Och jag gillar den. Och om ni undrar vart jag är, så är jag hos min mamma. Inte hos min pappa, det jag alltid brukar filma. Så det är det om ni undrar varför det är ett annat ställe. Tack för att ni tittade och hej då. Syns i nästa video.